fifth eighth, he planned the earning our capital flow anjay percent form, sorry, order and hal. Det vet ni redan att det är 50%, men jag skulle förlänga den här med 50. Och det är 50. Så har jag 50 hundradelar. När jag har hundradel, så den som är täljaren, det blir procent. Därför att procent, tecken, motsvarar hundradel. Det. 3/4. Jag ska förlänga den med 25. 25. Så får jag 75 hundradelar. Alltså 75%. 2/5. Vi ser. Skulle förlänga den med 20, därför att 5 multiplicerar med 20 är 100. Så är det 40 hundradelar. Så är det 40%. D, 30 hundradelar. Förlänga den med 10, med 10. Så får jag 30 hundradelar. Vad blir det? 30%. Det finns säkert ett annat sätt att göra, till exempel ni har a där, en halv i decimalform där är 0,5, det betyder att vi med 100, så får vi 50%. B, har vi 3/4 i decimalform där är 0,75, och det betyder att vi med 100%, så får vi 75%. I C, har vi 2/5. I decimal form, det är 0,4. Varför det? Därför att 2 dividerat med 5 är 0. Så sätter vi 0,0 där, då har vi 20 dividerat med 5 är 4. Duplicerar vi med 100%, så får vi 40%. D, 3/10, om vi flyttar kommatecken en gång, så får vi 0,3. Duplicerar vi med 100, så får vi 30%. Kan göra på det sättet. Två olika sätt har jag berättat hur man kan göra.